Hej Leksand! Jag vill komma med en liten hälsning till utställningen. Det är ju så att dockteaterkonsten infördes i Sverige 1958 med Marionetteatern i Stockholm. Men egentligen började det hela i Dalarna. Det var nämligen Rune Lindström som inspirerade mig att välja Himlarspelet som öppningsprogram. Och så är det väl en paradox att 60 decennier senare så återuppstår marionettföreställningen i Leksand med krafter från Dalarna, med expertis och med nyvunnet kunnande för att bli en institution hos er där det hela började. Dockteaterkonsten är svår och kräver kunskap och kvalitetstänkande, men det tar tid att utveckla allt sådant. Jag är säker på att det har blivit grogrund här för ett nytt centrum mitt i Sverige, långt bort från huvudstaden. Det är roligt. Och att det här främjar nya unga krafter. Utställningen visar några fragment utav ett långt skapande och ska förhoppningsvis inspirera unga tittare till eget skapande. Ungefär som jag själv en gång i tiden inspirerades till att syssla med dockteater på heltid genom att se vad andra gjorde före mig. Nu önskar jag alla lycka till och tackar framförallt de ansvariga. Josefin, Kersti från början, Josefin som utställningskommissarie, Jonas och så vidare. Och inte minst Kulturhuset som upplåter plats för utställningen. Lycka till allihopa och tack för att jag fick vara med på ett hörn. Hej då!